där var väldigt weird. Vi skulle säga det där såg inte normalt ut. Välkomna till en ny video här på min kanal. Idag har vi med Olivia som är en crowdfunding. Det där kommer att bipa, okej? Ingen hörde det där. Och så har vi vår kära Sebastian, a.k.a. Name My Junior Cool, a.k.a. Sebix. Länk down in the beskrivning. Ja, men kan jag få göra mitt intro? Nej, hej alla, välkomna till en ny video efter 100 år. För det har typ inte gått att ladda upp videos av någon anledning, så jag har inte laddat upp. Nu spelar jag in på PS4 istället, för det funkar. Funkar inte på datorn dåligt. Det är nu det inte funkar här heller. De bara, we hate you, so we gonna fuck your life up. Men vi ska köra Farming Simulator 19 som ni ser. Och innan ni kom, vi köpte de här farma och sen de här tre bilarna. Nu har vi bara 700 000 kvar. Men ja, okej, bra. Hej Liam, vad fan gör du? Jag ska farmesta igen. And I'm making higher at work. Okej. Ja, men det är det som är bäst. Du svampar inte så. Låt mig göra det. Jag förstår inte det. Sorry. Hugo, kör inte in där. Låt mig göra det. Nu låter du mig köra. Låt Sebbe göra Hyra Work. Okay. Ja, exakt. Okej. Okay. It's time for another montage! Okej, då gör man så. Vi har nästa fynd och får nästa fynd. Den här är väl inte på, man måste väl göra lite grejer här. Ja, sådär. Det är det jag håller på med här. Jag trycker en knapp. Allihopa, så. Nu är den väl redo? Jag tror det. Annars, den ser men, du. Kör inte igenom hela skiten. Nej, det kommer inte göra det bättre att du gör det. Vad ska jag göra? Kolla över, nu blir de harvestade. Blir de harvestade nu, eller? Nej. Okej, den är inte på, tror jag. Spold harvester. Men gör jag inte bara om allt som jag har fått? Som att få någon montör? Eller? Men tror ni man behöver den där katten som... Vänta, jag hade glömt en knapp. Jag hade råkat nu då. Jag har turn on, alltså alltså det missar jag liksom. Okej, så nu farmar jag här. Vänta, farmar jag? Eller jag tar av fröna där. Okej, jag hirar en worker. Så! Nu låter vi den jobba på sig själv. Men du kan inte stå framför! Du blockerar den! Då kan du inte göra sitt jobb. Då kan man vara objekt! Det är flack. Mobbning. Kolla vad duktig den är. Ja, vår lilla helper. Vad heter den här helpen? Helper Givel, eller? Okej, Helper Julien eftersom det är mitt efternamn. Helper Julien. Jag tror den heter Helper J. Helper Julien gör allt vårt jobb. Okej, jag blockar. Det blir titeln. Helper J gör allt vårt jobb. Vad Helper I heter den? I. Okej, Helper I. Helper I gör allt vårt jobb. Han gör allt vårt jobb. Han gör så fint farming jobb. Oj, här har jag absolut inte kört in med en traktor. Nej. Tog ut så från början. Nej, det var inte alls så att Sebbe försökte förstöra det enda som vi kunde tjäna pengar på här. Men alltså, det var roligt. I Farming Simulator 17 kunde man köra in med traktor i farmerna och bara köra rakt över dem utan att något skit hände. Va? Det är så dåligt det här, eller? Nej, tyvärr. Nej. Varför är jag i first per... Aj, man måste ha det på bilden. Jag vet inte, man kan vara för. Jag hade gärna sett hur jag fotbar. Jag vill vara first... Åh, jäklar. Jag vill vara first person när jag kör. Men när jag går vill jag vara förd. Det är liksom tvärtom vad spelet låter den. Man kan faktiskt vara first person. Ja, det kan man. Men man kan inte vara förd person när man... Alltså, vi blockar den. Det här är ganska snabbt. Men sen så ska vi spela lite
livestream så att jag har kört. Ey, det har nog glömt något. Hej, dåligt jobb! Ey, han slösar våra... Okej, vi låter dem för... Lakwalla! Det roliga är att man kan hoppa in i bilen medan han jobbar. Yolo! Han slutar inte jobba. Han fortsätter jobba. Fast jag sitter i bilen. Är du i den nu? Ja, och jag drar ingen knapp på min kontroll. Men jag gör jobbet, han jobbar dåligt. Du sitter och chillar i allt nu. Nu gör jag jobbet här. Nu hjälper inte helperi oss längre. Nu är det Sebastian som gör jobbet. Han glömde några växter. Det ska ja, men hur nu stannar jag för att du står på taket? Men du gjorde det. Men kan vi inte köra att jag vill stå in i maskinen? Ja, du får väl stå på taket. Dagens cringe! Jag undrar om man börjar med att det hette så. Dagens cringe! Idag så har en av mina kommentarer varit väldigt cringe. Han sa, du är bäst, jag vill ha sex med dig. Och jag är för typ nöjd med dig nu. Hugo! Jag vet inte. Jag vill inte bli, vad heter det? Jag sa inte det! Jag kan bli rapporterad. Åh jävlar. Varför det där är? Ja, eller jag kommer inte klippa bort det. Det okay? Eller så tar vi Jackie Puma, wallah! Jag vill men ta det som bit, vi tar det som bit. Men jag kan sen, jag och en kompis, eller hon var mest in, hon gjorde inget, eller hon gjorde lite jobb i alla fall. Men vi gjorde typ en hemsida, som man kan göra, den är inte jättebra att använda på telefon, för den var inte gjord till det. Inte jättebra generellt heller. Men man kan, det finns, alltså det, där inne finns en länk till vår YouTube-kanal, så det finns en länk till! En länk till Discord, en Discord-server som är liksom min YouTube-kanal Discord-server kan man säga, så den kan ni joina om ni har Discord. Så ja, jag kommer länka den hemsidan i beskrivningen. Men nu fortsätter vi, okej, vi har harvestat färdigt. Hur många prenumeranter du har som du inte känner? Jag vet att det är många som bara har random prenumeranter. Men jag hoppas inte det är någon amerikansk stackare. Jag har inte du städer bullshit. Alltså hur den här hur körde Liam så långsamt med den här? Liam, jag hör inte Liam. Men något som Alltså jag bara kör runt här i en cirkel och driftar runt sure. Mitt på fara. Man behöver ju hålla fast det, men jag menar det ska inte vara så att man liksom, alltså att man stannar på ett exakt samma ställe i rutan. Mm. Nu måste vi, vi har inte köpt en speciell grej. Vi måste köpa ett sånt här släp, vad heter det, så man måste leverera grejerna på det som man har bestämt. Alltså den heter också Cotton Town. Cotton Technology. Men jag tror inte det är från Cotton Technology, men det är något trailer ser det. Ja, vi köper den för 8000. Okej, okay, det är det billigaste. Nej, vi köper inte den. Den vi köper. Ja, men vadå? Vi köper den för 78000 då. Men alltså om vi kan köpa en för så lite så väljer vi ändå en för 51000. Okej, okay, vi tar väl den då. Nej, vänta. Jo, vi tar den för 51. Nej, varför extra kostnader vill jag inte. Okej. Buy. Do you want to... Nej, men jag skulle trycka buy. Han har Bandit 750. Skitbra, den kan ta allting. Vad? På vilken liksom... Förutom katten. Vilket, vet du det... Vad ska man säga? Vilket vem åker och hämtar släpet? Vi måste ju ta någon som kan ha... Ska vi inte bara lika bra köpa en bil nu?
Jo, så jag kan göra det. Vad gör de här? Men vi köper den för 45 000. Men vad gör de här sakerna? Och hur har vi tjänat så här mycket pengar? Hur vi har inte tjänat en krona. Men innan hade vi 700 000. Just det, vi hyrde den där saken. Ja. Ja, först får jag bara berätta. Jag vet inte, Sebbe, säg din favoritfärg. Alltså, typ såhär röd, svart, orange, någonting. Ja. Säg bara den färg du gillar. Men vi måste, jag tror man måste ha en kapten. A bail collector eases the collection of bails. Okay. Jag tror inte det är en trade du, man egentligen ska ha. Har du svart, Sebbe? Röd, svart och orange är typ mina favoriter. Okej, okay, då tar jag bara typ den. Ta röd! Bara för att vara lite kreativ. Sen, Hugo säger din favoritfärg. Nu kanske vår bil är världens snyggaste, men jag vill bara vara lite kreativ. Vänta, på cars eller? Alltså, nej, bara säg din vanliga favoritfärg. Okej. Okay. Jag tycker om alltså, så ser du hur jag åker runt och misshandlar alla bilar med den här stora skiten. Nej, men det vad sa du, Hugo? Jag tror jag gillar blå. Blå. En ljusblå, ganska ljusblå, lite mer åt mörka hållet eller väldigt mörkt. Alltså jag gillar att åka runt och mörda alla bilar och med den här monsterbilen. Jag tar det som ett vanligt blå. Oh, okay. Ja! Det finns en asning. Har vi köpt den? Så, nu har jag köpt den nya bilen. Nice. Kan inte jag få köra den? Jag vill gärna hämta upp. Nu blir det väl snyggast med ett vad. Ja, det blev ensamt för så dåligt. Okej, okay, bra. Jag kan ta dig, jag tror. Jag ta flak. Men hur tar man? Liten. Liam, vet du om det är cotton technology som man kör? Cotton technology bara för kroppen. Ja, jag kan kolla. Jag kan kolla på. Nu klipper jag det här så har jag bara. Det känns inte så svårt att köra first person. För den här bilen når 40 km i timmen på typ 3 sekunder. Så. Men förstår du då att jag spelade The Crew 2 i first person. Och då kör man i 300 km i timmen. Alltså, Hugo, jag har kört... Du vet väl vilken Königsegg reagerar jag? Ja. Den kan köra 400 km i timmen. Jag har kört den i 400 km i timmen i first person. Nu får ni se vilken bil ni har skapat tillsammans. Jag fick ta era favoritfärger. Hoppas jag spelar i, jag vet inte. Jag fick ta era favoritfärger. Och sen fick jag blanda dem till en snygg kombination. Okej, röda däck och blå bil. Okej, rätt så snygg. Vad säger jag? Det är värsta jag gör! Man kommer bara köra aktivt. Jag älskar den här, vi måste köpa den. Det här är min favoritgrej. Jag gillar den här bilen är faktiskt snygg, Liam. Den här bilen är faktiskt snygg. Jag gör allt jag kan bara. Hallå, jag kollar nu! Vi kollar så snabbt jag jämfört med han nu. Nu ska vi vara uppe. Jag ligger ute i 40 jag 40 kommer nog typ bort det här. Jag är uppe i 40, jag är uppe i 50. Ja. Jag var när jag kör ner sjön och då går bilen sönder helt alltså. Gör inte det då? Nej, va? Det är det. Se mig! Vänta, va? Nej! Jag tror att din bil mår bra.
ska jag hjälpa dig? Jag är bokstavligen fast. Men jag hjälper dig här. Ja! Ja! Jag lyckades. Så, nu är du runt igen. Vi parkerar på något ställe typ. Mm. Bilen kommer vara helt säker. Sebbe, seriöst. Jag bara parkerar bredvid. Vänta, va? Sebbe, kan jag få den där saken, tack? Varför? Jag ska göra en grej. Så du kan tjäna pengar med. Jag tänker inte göra något dåligt. Bara ge mig. För ett tag. Sebbe, ta väl hand om din bil nu. Du som kör här. Ey, ser ni det här eller? Nej. Ser jag inte att du bil? Herregud, ja. Nu ser ja, det där märkte inte stämmer. Vänta, jag kommer tillbaka, vad gör du? Ser du inte på mitt kristall ut med kottor? Jäklar! Ja, det var det du gjorde. Ja, vad gör du? Kolla på den där, alltså. Den där är sinnssykt. Va? Kolla vad jag gör. Ja. Fold. Vet ni vad fold betyder? Fold. Ja, du bara, alltså, istället du viker liksom in allt den grejen som du sticker upp där. Så att man gör normal igen. Vet ni vad Arton ligger? Okej, det ligger väl i närheten. Vad man ska göra med den här sen då? Oj, man skulle kunna ta den, det är inte så häftigt. Men det var den där Alvor-katten som du gjorde till den där. Jo, sen behöver vi katten technology. Vi behöver en katten technology tool. Okay. Vi köper den billigaste för 25 000. Det jag säger är att det finns ett väldigt bra kontrakt där vi kan få en typ en slags harvester, ser det ut som. Några equipment och en gratis traktor från Hallå? Ett väldigt lätt kontrakt. Så. Mycket kostar det? Hallå, kan ni putta upp den här? Jag ska hämta en grej. Man kan inte putta upp den, det är bara bilar som kan göra det. Ja, men alltså... Ja, jag får hämta den stora. Ja, men jag håller på att fixa grejer här. Och så tycker du att du inte välter den sen när du har... Sådär! Ja. Nu gör du inte skit på det där. Tack. Jag gör lite men, på Sebbe. Nej, titta inte på honom. Han är kinda IQ och fritt. Jäklar. Men här är Lebby. Och vad är det här med musik? Det gör väl ingenting om man tar sönder de här bruna grejerna. Åh, oh, det är den! Då måste du ha en traktor, köpa equipment, sen måste du göra av jorden så att man kan börja forma nytt på det. Ja, men det gör väl ingenting om man kör på de här bruna, för vi behöver inte någonting. Var det verkligen smart att poppa ut det där stora vita ägget? Ja, exakt! Jag kände på mig att du skulle göra det. Vadå? Jag följde ut den, så man inte poppa ut den. Du skulle kanske poppa ut den på ett ställe så att tjäna pengar. Visst, nu bara... plötsligt bara... Alltså... Ta in den i min bil! Jag får... Lägg in den i mitt släp. Jag tittar på en tutorial hur man gör med kottan. Nej, lägg in den i mitt släp så kan jag köra den någonstans. Och hur gör man det då? Jag köpte en sån här bil. Få in den. Du sa att man ska kunna bära en object is too heavy. Ja, men så står det på allting, typ. Det är för... Jag tittar på en tutorial. Jag kommer nog klippa bort det här när jag kör. Det här känns väldigt... Sebbe, du skulle stå där det står. Jag skulle putta den på ditt flak. Ja, men då fixar jag så jag står så. Alltså, den här traktorn. Kan man inte modda den så den blir lite snabbare? Okej, men hallå? Ja? Alltså det gör ingenting, eller vad heter det? Kan man inte TP mer i VK? Kan man inte göra det? Nej. Det här går inte så bra, Sebbe.
Nej, det går inte så snabbt. Alltså Hugo, varför gjorde du det där? Jag visste att du skulle göra något sånt skit. Ja, men jag, hallå, man, sen... Jag måste ha kollat. Men sen så ska man, sen så ska vi köpa vad det är, typ en bil till dig. Sen ska jag lowera harvester, i alla fall. Men sen... Åh jäklar, vilket hopp jag gjorde där! Jag gör inte det, Lia. Men vi ska ha sån här, vi har köpt en grej. En sån här som nu kommer vi kunna ta, nu kommer vi kunna ta, alltså vi kommer kunna ta balarna nu. Och sen ta på dem och sen till annat. Vilka balar? Alltså den stora klumpen som jag släppte ner. Du måste det, det är ingen bal. Det är ingen bal. Det heter bil här. Det heter bil här. Så ratten är brutal i raspet, men svänger. Kan jag få köra bilen någon gång? Visst kan man inte ta typ en trail på en bil. Så säg inte att man kan det, för så fall jag hämtar den här bilen till oss. Som jag designade åt oss. Fuck, så bara tar du bilen. Bara ska runt med den, det är inte jag. Men nu vill jag ha en monsterbil. Det är ingen monsterbil, det är en fin bil. Vad gör jag? Monsterbil som jag kör nu. Ja, jag ville ha monsterbilen. Och då menar jag den här. Men kommer ihåg att jag bara hyrt den. Det blir bara dyrare att hyra den, desto mer. Men nu köper vi den på riktigt när vi ska ut. Nu vill jag bara pissa om man satt i pokal. Alltså om vi köper den på riktigt nu, vi kommer inte ha råd med. Nej, vi ska inte köpa den riktigt. Nej, men om vi skulle... Man kan sitta på autopilot. Let's go! På vad då? Autopilot är en sak i spelet. Jag vet, men vi sätter inte ut huset på natten. Vi sätter ut på ett bra ställe på dagen. Så eller så sätter vi ut på här. Hallå, var är det där huset? Jag vill gärna bo i den. Ska jag sätta ut det nu? Eller ska vi vänta till idag? Nej, vänta. Alltså, det är inte lönt om vi väntar till idag. Ser ni vad... Men jag sätter ut det, för jag har det... Jag tror det här placen är rätt bra. Jag tycker det är precis bredvid bilarna och allt sånt. Det är min också. Det är bara för min är... Så, du vet det här stängslet liksom en... Hallå, kan du hoppa ur den där? Men det är också precis vid stängslet. Vadå, ska ni köpa två hus? Nej, jag trycker bye nu. Eller? Men vad som... Bye. Nu har vi ett hus, wow! Hallå? Vi tänkte det på samma. På att jag hade min ingång så att man kunde bara... Hallå, nu så kommer jag lämna för ett tag. Ni får nästan muta min mic. För att här ska jag dammsugas. Jag sover på soffan. Man kan muta dig själv. Man kan inte alls sova. Hugo? Nej. Ja. Jo, på riktigt Hugo. Sleep. Varför? Ja, det jag står sleep. Eller tre. Ja, nu somnar jag. Jaha. Och satt dig fast där ett tag. Jag sitter ju själv fast nu. Jag kan backa därifrån. Jag tror jag... Förlåt för ljudet nu i bakgrunden. Jag är jätteledsen. Det gör jag. Vi håller på att göra ett kontrakt. Hörs ljudet i bakgrunden jättemycket? Nej. Inte alls, det låter rätt mycket, men alltså... Jag är långsammast bilen, eller nej, du har bil. Jag har en jävla mega monster. Vi ska göra ett kontrakt.
Hugo, när du sov, vi behövde betala typ så här 100 000 bara för att tiden gick fram så snabbt, så vi behövde betala massa lån och allt möjligt typ. Hallå, jag måste avsluta. Kan min kära brorsa, han har fått en video. Jag kom först. You sure about that? Ja, jag har nuddat den nu. Hallå, glöm inte att, vad heter det? Glöm inte att du får den här. Men hur ska vi behöva det här? Här finns inget, inte ens något planterat. Okej, jag behöver lite. Ey, vem ska ni ha kontrakt med? Någon som för 14 000. Han heter det Tobolag. Det står så att Sony. Så jag tar nästan en massa kontrakt. Ja, men det kunde du väl ha sagt innan, igen nu. Så har du faktiskt att... Ja, det här flaket använder man för att plantera för det. Då får jag se på det. Nej, jag tror inte det är det. Ja, vi måste köpa. Nej, det är inte det man planterar med. Men hallå, vi får väl få lite mindre betalt. Då kan man låna hans grejer. Så behöver vi inte köra tillbaka hela vägen. Vi får ändå typ bara 1000 mindre betalt. Vad är grejerna om man ska låna? Kör. Vänta, jag kollar på kontra. Okej, jag tycker borrow items på det. Ska jag göra det? Jag har already en active contract. Ja, jag tycker borrow items. Ah, man måste, vi måste se upp det för andra först. Så vi kan cancel. Så. Och sen, borrow item. Vi fan. Bro, du har inte alls ett aktivt kontrakt. Nej, vi tog bort kontraktet. Det står ju för already have an active contract, fast det har vi inte. Ja, okej, nu. Okej, jag trycker borrow items så. Fil 4. Okej, vi ska bara fortsätta uppåt. Jag ska bara kolla så att vi har ett garage. Eller, där garage ska ha. Där finns inte de många lineerna. Spela fabben. Och jag gjorde en liten osmart grej fast den klarade. Oh, nej, den ramlade över. Det var field 4 av skillet till jag. Oh, hur klarade jag det där var epic. Hallå, är ni klara med ett kontrakt? Vad har ni fått? Nej, Hugo. Jag tror inte du förstår hur svår en kontrakt kan vara. Hugo, ja, jag tror kan du jag inte... få komma till er eller kan jag få TP till er? Men vi har bytt kontrakt för att vi hade tryckt fel grej, för vi behövde låna grejer fast vi hade tryckt att vi hade grejer. Om man kommer en idiotisk bil alltså, som jag vet inte hur man får. Ja, men jag tryckte triangel och då stod det borrow items. Ja, men han frågar hur man TP och det går. Ja. Ja, men vi kan bara gå ut till bilen när han är där så kan han träffa oss ut. Ja. Nu är det ändå vart... De borde ju stå någonstans runt farmen redo att användas. Eller? Eller? Det är inte att de står där hemma. Eller så kanske jag får söka på YouTube. Hallå, vilken ställe ska ni vara på oss? Field 4. Alltså typ det som är nästan högst på hela mappen. Ja, han. Vad vill han ha?
Nej, men vet du, han ville bara plantera lite. Och jäklar, vad hände? Sebbe pausade. Vänta, pausade jag? Ja. Ja. Men hallå, ska vi göra en sen senare en typ episod 2? För min storebror vill spela. Ja, min lillebror med, alltså. Det blir perfekt. Okej. Okay. Så vi kan fortsätta så, kanske imorgon. Ja, då till alla mina kära tittare. Glöm inte att prenumerera, slå på notisklockan och lämna en liten like. Och lämna like till Sebbes kanal också. Och i den här så ska jag lägga beskrivning till Liams kanal också om jag kan. Fast jag har inte lagt upp några videos. Nej, men det är roligt att prenumerera på honom. Han kommer göra det i framtiden, eller hur, Liam? Ja, kanske, möjligtvis. Så. Ja, exakt. Han kommer vara bäst. Han kommer få 20 000 prenumeranter. Kommer jag? På 10 år. Sen kommer säkert vara en miljon subscribers om 3 timmar. Och det var väldigt schysst. Okej. Okay. Då säger jag hej då. Välkomna tillbaks nästa gång. Så bra.